möjligheter framåt om vi kan hitta en konstruktiv dialog kring hur den skulle kunna se ut. Hur lång tid tror ni att det här kommer ta och vad blir utgången? Ja, det är ju nu i talmannens händer. Talmannen har ju för sig sagt att han vill att det ska gå snabbare än förra gången. Men för oss är det ju slutresultatet som är det viktiga. Det är väldigt stor skillnad på de två alternativ som nu finns framför svenska folket. Och vi ser ju att vi behöver en regering som kan fatta beslut om inte minst klimatinsatser för att ta oss ur klimatkrisen, för ett mer jämställt Sverige, att faktiskt ta ansvar för att stoppa mäns våld mot kvinnor till exempel, och inte minst de stora välfärdssatsningar som behövs, och då behöver vi en rödgrön regering. Och var ligger lösningen någonstans? Så lösningen ligger i att vi har 175 mandat för en statsministerkandidat, det vill säga endast 174 emot Stefan Löfven, och lösningen ligger i de fyra partier som kan hitta vägen fram i detta. Och jag vill också understryka att det finns ju en vikt av att det går hyfsat fort nu. Vi har ett helt folk där ute som har gått till val en gång, som har gett mandat till den här kammaren, till de riksdagsledamöter som sitter där, att faktiskt lösa den här frågan. Att kräva av och förvänta sig av att politiken på nationell nivå klarar av att sätta sig ner och lösa ut en kris är en fullständigt rimlig förväntan ifrån allmänheten. Så att det nu går relativt snabbt och att man ser att här behöver vi komma framåt, och klarar man att lösa ut den här typen av låsta situationer i kommuner, i regioner, då vore det väl 17 också om vi inte skulle kunna klara det på nationell nivå. Måste ni inte räkna med Vänsterpartiet i fortsättningen och ta hänsyn till vad de egentligen har sagt? Ja, Miljöpartiet har ju aldrig haft något problem med att samarbeta med Vänsterpartiet. Vi gjorde ju den hela mandatperioden, förra mandatperioden, och kunde visa att vi tillsammans kunde genomdriva väldigt mycket bra politik som ökade jämlikheten och inte minst svarade på det stora klimathotet som vi står inför. Så att vi är ju ett samma parti som vill snarare bygga broar och se möjligheter när vi ser för många som faktiskt stänger dörrar och säger nej i det här svåra läget. Vem är det som ska ändra sig då? Vem måste backa? Det är inte vår sak att recensera vad andra partier ska göra. Det vi ser är att det finns en grund för 175 mandat som faktiskt delar syn på en lång rad politiska frågor. Det är också partier som i vissa andra frågor står ganska långt ifrån varandra. Men i hela det här landet, i såväl förhandlingar i näringslivet som hemma i familjen och som i kommuner och regioner, så klarar man att sätta sig ner, börja i vad är vi överens om och vad kan vi göra med det, och sen diskutera, klarar vi då också att lösa ut de svåra frågorna. Och jag är helt övertygad om att det klarar även fyra av riksdagens partier att göra, om man vill det. Men det kräver ju att man vill. Så är det. Men C vägrar ju budgetförhandla med V, och Stefan Löfven har ju sagt att han tänker avgå om han inte har stöd för sin budget. Och då menar jag att om man tittar ut, gör hemläxan, tittar ut i kommuner och regioner, se hur man löser olika typer av låsta positioner, så ser ni att det finns många steg mellan en fullödig budgetförhandling och det här låsta läget vi har nu. Där finns många sätt att lösa. Det tror jag att vi kan lösa mellan de fyra partierna om vi väl sätter oss ner och tar den diskussionen. Det är också viktigt att konstatera att nu har vi två väldigt tydliga alternativ som skulle kunna regera det här landet. Och det har nog aldrig varit så stor skillnad mellan de två alternativen. Och vi är ju ett parti som har gått till val och sagt att vi inte vill se Sverigedemokraterna få inflytande. Inte på grund av vilka de är, utan på grund av den politik som vi driver. Som ju handlar om att öka motsättningarna, att minska öppenheten i vårt samhälle, dra ner på public service och den fria pressen. Och det där är ju en väg som vi tänker göra allt för att inte gå i den vägen, utan gå i en annan riktning. Och där tror jag att det finns många som faktiskt vill se att vi tar ansvar i den här situationen. Jag undrar också, hur ser ni på risken att någon från januaripartierna inte följer partilinjen och röstar, alltså inte röstar för Stefan Löfven? Vi kan i det här läget se vad partierna har för mandat i riksdagen, och sen är det upp till varje riksdagsgrupp att inom sig diskutera hur de kommer att rösta. Det kan inte vi kontrollera eller har så mycket åsikter om, utan det är upp till varje riksdagsgrupp. Tjena. Tja. Varmt idag. Ja, det är det. Vad var det för kakor? Jordgubbar. Fantastiska svenska jordgubbar. Jajamensan. Fy! Ja, men här sitter vi här. Ja. Det är avundsjukt fy. Jag menar det. Ja. Avundsjukt fy kan jag förstå. Okej. Borde inte en tillträdande statsminister lösa budgetfrågan innan han tillträder?
Det som talmannen ska göra nu, det är ju att ge sonderingsuppdrag. Och det innebär ju att talmannen ber en av statsministerkandidaterna att sondera vilket stöd han har för att bli röstad fram som statsminister och vilket stöd han har för sin budget. Och det är ju det uppdraget som talmannen ska ge nu. Så du menar att det ingår i själva... Han släpper inte fram någon och försöker utan att lösa budgetfrågan? Det är helt upp till talmannen hur han väljer att ge sonderingsuppdragen. Hur ser du då på att Stefan Löfven sa att han avgår om regeringen inte får igenom budgeten? Ja, men det har jag ju samma bild. Vi 2018 så gick det igenom en budget som inte var vår. Det var en MKD-budget som med stöd av SD gick igenom riksdagen. Den slog sönder allt miljö- och klimatarbete som hade byggts upp under 4 år. Och den slog sönder Arbetsförmedlingen, orsakade enormt mycket problem som vi sedan har ägnat en massa tid och kraft åt att försöka städa efter. Så att sitta i den situationen igen, att någon annans budget går igenom och att man ska sitta och administrera den, det håller jag med om att det ska vi inte göra. Om man ska lösa det, måste då inte Vänsterpartiet få vara med och budgetförhandla? Så vi har ju sagt i en vecka, så att jag bara känner mig lite som en trasig skiva, men vi har ju sagt i en vecka här nu att det vi ser är att det kommer behöva någon typ av samtal mellan de 4 partier som utgör 175 mandat för Stefan Löfven, det vill säga S, MP, C och V. Och att man hittar en form för det samarbetet. Det behöver inte vara ett fullödigt budgetsamarbete. Vi ser många varianter på hur man kan lösa ut sådana här situationer ute i kommuner och regioner. Men vi behöver ta den diskussionen om vi ska komma framåt med Stefan Löfven som statsministerkandidat. Då måste Annie Lööf backa. Jag skulle säga så här, att nu har vi varit i en situation där vi förra veckan ägnade oerhört mycket kraft åt att spekulera i för frågor om skulle det bli talmansrunda eller skulle det bli extraval. Nu är vi där att det är talmansrunda. Då finns det 2 tydliga alternativ. Antingen så får vi Stefan Löfven tillbaka som statsminister med en rödgrön regering. Eller så har vi ett alternativ som innebär att en moderatledd regering som sitter i knät på Sverigedemokraterna tar makten. Det är de 2 alternativen som finns. Det är de 2 alternativen som alla riksdagspartier behöver ta ställning till. Risken finns ju att Stefan Löfven tillträder och sedan tvingas avgå ett par månader senare. Jag tänker att utgångspunkten är att vi vill hitta en form där vi också kan få igenom en budget naturligtvis. Det kommer att vara Miljöpartiets ingång i de här diskussionerna. Och nu väntar vi på talmannens besked om vem som får sonderingsuppdraget. Men ni släpper inte fram Stefan Löfven igen utan att han har löst budgetfrågan då, eller? Det är en alldeles för tidig fråga. Vi vill se Stefan Löfven som nästa statsminister. Men vad som kommer hända i sonderingsrundan och vem talmannen ger uppdraget till, det är talmannens uppgift. Och nu kommer vi vänta på det beskedet om en drygt timme. Du räknar med att det kommer ett besked om vem som får göra första försöket idag? Det vet inte jag, men jag hoppas att det här kommer vara en ganska snabb process. För jag känner en djup oro för hur tilltron till parlamentarismen kommer att se ut ifall man upplever att vi för andra gången på en mandatperiod sitter i en situation där partier har låst sig så hårt i sina positioner att de inte kan sätta sig ner och hitta en lösning. Jag tror att det här är ett enormt hot mot hela tilltron till det som är vår parlamentariska demokratis grunder. Om inte väljarna kan veta att vi förvaltar deras mandat utan att vi måste komma tillbaka så fort någonting kör ihop sig och be om ett nytt mandat, det tror jag skulle skada tilltron till demokratin ganska mycket. Så jag tänker att jag hoppas att talmannen kommer att, som han har sagt, göra en ganska snabb process av det.